Välkomna tillbaka till den här videon. Idag tänkte jag faktiskt vlogga lite, så nu har jag ställt klockan och den är nu 7:30 för att det är så himla varmt på dagen nu, så man börjar ställa klockan för att det ska hinna vara varmt när man ska rida. Men i alla fall, jag ska byta om till ridkläder och ner och äta. Och eller om jag äter först så byter jag om. I alla fall, så att nu är det dags att... Så, nu har jag bytt om och ätit frukost. Så att nu tänker jag faktiskt gå ut. Och jag tror jag ska börja med att rida Ville faktiskt. Så nu jag ska ju hämta Ville nu, för jag tänkte börja med honom. Men det är faktiskt inte Ebba som ska rida Zorro idag, utan det är Rasmus. För att han ska iväg på ett läger sen. Om några veckor, eller om en vecka typ. Och då behöver han träna lite inför det, så att då ska han rida Zorro lite mer nu. Så, nu har jag alltså på Villesaden och lindorna, så nu tänkte jag sätta på mina stövlar och min hjälm. Och sen så tänkte jag rida lite. Ni kommer att se lite filmer från idag när jag rider nästa år. Så visst. Jag tyckte det gick superbra, alltså han skötte sig jättebra, för att jag har faktiskt aldrig sett så här mycket press på honom sen skadan. Och fast jag gjorde det, så tyckte jag att det gick superbra. Så han tog i och så här, och i början av passet vart jag lite så här sur, för jag tänkte att jag vet, alltså sur, men jag vart irriterad, och det blir aldrig bra i såna fall på Ville. Så att då var jag tvungen att tänka om, och då tänkte jag, men jag gör, alltså jag joggar fram honom hela liksom, hela passet. För jag började från början liksom jogga fram honom, och då liksom började han slappna av, för att när jag blir arg så spänner han upp sig. Så då när jag började slappna av, så liksom sänkte han sig och så började han ta i, och i slutet fick vi honom att jobba riktigt bra. Så att jag är jättenöjd med dagens pass. Men nu ska jag bara putsa av hans träns, och sen så ska jag rida race. Och sen får vi se vad som händer. Mamma och pappa har sagt att vi ska åka någonstans, men de berättar inte vart. Så att vi får se vad det blir, men jag får se. Jag tror att ni får tänka på det här, jag ska försöka. Men vi får se, det beror på vad det är. Men vi ska försöka i alla fall. Men ni får se lite nu när jag rider Rens, och sen så ses vi efter jag ridit honom. Thank you.
superbra redan. Det enda grejen var att när jag kom åt, när jag skulle börja flytta honom liksom för att lösgöra honom, så vart han lite sur på mig och började typ så här studsa. Och det var liksom, alltså det var helt okej. Och sen tog vi fram liksom, så fick vi liksom, eller så tog vi fram långfisken så att vi kunde liksom, inte så att vi skulle fiska honom utan så att vi skulle kunna få honom liksom enklare att gå framåt. För jag kom liksom inte åt honom uppifrån, så det skulle vi ha lite hjälp med farten framåt så att vi inte kunde göra så. Och när vi gick igenom det så var han så fin. Alltså jag tror ni ser på filmerna, fin. Alltså jag är kär i din ponnytilla på riktigt. Men alltså han var jättefin, så att jag är jättenöjd med det här passet. Och imorgon tror jag att han får stå. För att ja, det är mig inte med, tror jag. I alla fall, alltså han var så fin. Och det var så varmt, så att hela han är svettig. Och hela jag är svettig. Så att när jag har tagit hand om alla mina grejer, alla hans grejer och alla Villes grejer, så ska jag faktiskt ta en dusch. För jag kan säga att det behöver jag. Och jag ska också skölja av risan, för att det kan han behöva. Så, nu har jag tagit klart allting typ. Eller ris i alla fall ute. Men nu tänkte jag ta hand om alla grejer. Så nu ska jag tvätta bettet. Och sen ska jag putsa alla hans grejer. Så att jag tänkte att ni kunde hålla mig lite sällskap. Så kan jag prata lite mer. Jo, men som Tilla sa i förra videon så har vi skaffat en YouTube-kanal. Nej. YouTube-kanal. Instagram-konto i samband med den här YouTube-kanalen. Där heter vi då, som ni såg i förra videon, jag kan slänga in den här. MTM's Ponyliv. Vilket står för Tilda och Matildas Ponyliv. Precis som här på Instagram. Där kommer vi lägga upp när vi har postat en video. Så om ni inte prenumererar eller inte kan prenumerera på den här kanalen, så kan ni gå in där så håller vi uppdaterade när det kommer en videoklipp helt enkelt. Och där kommer vi också lägga ut, där kan ni också vara med och bestämma typ vad ni vill ska hända på den här kanalen. Om ni vill att vi ska göra någon serie av det här, eller om ni vill att vi ska göra en sån här video, eller en, ja men vad det nu kan vara, vlogg eller storytime eller vad det nu kan vara. Eller om vi vill ha typ en Q&A så kan ni ställa frågorna där, till exempel. Så att, hoppas att ni kommer tycka att det blir kul. Så att där kan det bli ett enklare sätt att hålla reda på vad vi gör här på YouTube-kanalen. Förutom att kolla på videoklippen. Så att, det blir väl kul va? Så jag tänkte nu fortsätta till hans grejer. Och först så tänkte jag ju berätta att jag vet inte vad vi ska göra nu, för att mamma och pappa berättade. Och vi ska nämligen åka och provruta en pony. En C-pony som är en 38 tror jag var i Mankaryd. Och det är en pony som är utbildad till ett A-nivå. Men skulle kunna liksom utvecklas och liksom bli bättre, så att den ska Ebba, vi ska prova den. Så att Ebba liksom kan ju den, så ska jag flytta till liksom utbilda den lite mer och sådär. Så att det ska faktiskt bli riktigt kul. Och hoppas, hoppas, hoppas den här kommer kanske bli någonting, för att den är faktiskt lite så. Och ja, jag älskar det. Det är där nya kommer sen, så det här kommer bli riktigt roligt. Men vi får se helt enkelt, men jag tänkte att ni kanske kan få hänga med på det. Men innan vi ska bli ska vi också kolla på brosen och handla eller kolla på saker. Glida pappa vill kolla på fiskestrand, grassmus och sådär. Och då ska vi liksom till bro så vi kan kolla saker. Vi kanske inte tycker att eller jag vet inte riktigt vad vi ska göra där. Men vi ska hjälpa att åka till bro. Och sen ska vi då till den här ponyn som står i Uppsala, tror jag. Jag vet inte riktigt. Jag tänkte faktiskt också fråga er en grej.
att jag ska hinna till video den här veckan utan fylla. För jag fyller ju som sagt i Strömstad, tror jag var. Och då så tänkte jag fråga er om ni ville att jag skulle göra en vlogg till lördag också. Eller om jag ska göra en vanlig, eller om jag ska göra en stillasittande video typ. När jag pratar om mina mål kanske, eller om jag berättar storytime, eller om jag visar gamla bilder på mig, eller vad ni nu vill att jag ska göra för video. Så ni kan gärna skriva det i kommentarerna. Så kan jag, ni kan också skriva det på Instagram, för jag kommer att fråga er på Instagram också. Eller hästtips som jag fick förslag om, för jag funderar på att göra det där med hästtips. För tack Olle Bang för den förslaget till video. Jag funderar på om jag vill vara med på den videon. Det enda som är med det här förslaget, alltså det är ett jättebra förslag. Men jag har ingen aning om vad det är för hästtips man ska ge. Jo, jag tänkte faktiskt också berätta vad det är för puts jag använder nu. Jag lånar en Tildas puts. Och det är ett puts från Antares. Så här ser det ut. Och sen så ser det ut så här. Det här är alltså den andra pusskrivningen. Först använder jag en annan som också är så här. Men den här är, jag ska se om det ser samma. Jo, men det första jag använder är ju från Antares då. Men den här salvan heter Savon Glycerin. Den här heter Savon Glycerin. Heter den här första salvan och ser ut så här. Så ser den ut. Den är liksom fast. Och den andra servan ser då ut så här som jag visade förut. Det är väldigt rinnig. Den heter, den är också för Antares och den heter Baumacuir. Så det var bara det jag tänkte säga. Men då vet ni det. Så, nu har jag bytt om och vi ska åka. Vi skulle ju först till Örebro, så jag bytte om till lite kläder och så har jag tagit med oss lite kläder. Men nu vill inte jag prata mer för nu är det så bråttom, så att vi ses sen. Dagen efter, för att när jag kom hem igår så var klockan typ 12 och då orkade inte jag spela in någonting, så att jag valde att göra det nu istället. Och den här ponnyn var jättefin och jättesnäll. Den passar Ebba riktigt riktigt bra. Hon hittade knappar som hon kanske inte hade hittat på Zorro än. Och ja, men den var jättesnäll och bjöd inte hindrarna och sådär. Så att vi har lite att fundera på nu. Om den här ponnyn blir någonting eller om det liksom,
om det inte är någonting. Like gärna, prenumerera gärna och kommentera gärna. Så ses vi i nästa video. Hejdå!